Vi sänder nu efter att vi har fått rapporter från den ryska delrepubliken Dagestan där en skottlossning har ägt rum utanför en kyrka. Det är en oidentifierad skytt som öppnade eld mot kyrkobesökare som tog sig ut ifrån kyrkan. Och de siffror vi har fått ifrån Ryssland nu är att 4 människor ska ha dödats. 5 om man räknar in gärningsmannen som under den här attacken som det verkar vara sköts ihjäl också. Samtliga av offren som har dödats är kvinnor och dessutom finns det också rapporter om att åtminstone 4 människor till har skadats under den här incidenten och det ska då vara 2 poliser och en kvinna. Vem den fjärde personen som har bekräftat skadad är i nuläget oklart. Den här nyheten börjar sprida sig bortom Rysslands gränser, men framförallt är det via rysk media den största delen av informationen kommer ifrån just nu och bland annat så är det TASS, den ryska nyhetsbyrån, som har rapporterat om det här. Även Russia Today som har pratat med ett vittne här. För övrigt ska vi också säga att den här skjutningen har bekräftats av en rysk inrikesminister. Ett vittne berättar att det var fullt av människor vid den här kyrkan. Föräldrar, mammor med små barn, äldre människor och det här vittnet säger att en anledning till att dödssiffran inte har blivit högre var att folk kan ta sig tillbaka in i kyrkan och skydda. Den här skottlossningen, skjutningen, och det här kan väl vara en viktig ingrediens i rapporteringen att berätta om, har inträffat precis när slutet av den ryska festivalen Maslenitsa firades. En rysk ortodox kristen högtid. Bakgrunden till själva skjutningen, attacken, är i nuläget oklar. Det finns uppgifter i rysk media framförallt att gärningsmannen ska ha använt ett jaktgevär och skjutit mot kyrkobesökare som alltså precis lämnade kyrkan. Det finns ingen i nuläget information som säger att det här ska vara terrorkopplat. Vi utgår från att man utreder det i nuläget. Det är väl också så att vi noterar att Dagestan under lång tid har varit en plats i Ryssland med en osäker region i landet, ska vi väl säga. En delrepublik som har varit grund till konflikt i olika former. Om det också ska vara något som ska kopplas till varför den här skjutningen har inträffat, det är väl alldeles för tidigt att svara på. Och vi tror väl att man kommer att ifrån myndighetshåll i delrepubliken och kanske också ifrån Moskva gå ut med mer information när man själva har lyckats skaffa sig den. Och det är så att det är 4 människor som har bekräftats dödats i den här skottlossningen. 4 till åtminstone skadade. Hur deras tillstånd är säger uppgifterna ingenting om i nuläget. Även gärningsmannen är skjuten till döds, vilket gör att det totala dödstalet här alltså handlar om 5 personer. Och det är väl också så att det inte finns några som helst indikationer på att det ska vara mer än en person som har öppnat eld här.